Det här, Dan, har ju verkligen en provokativ titel, Bränn skiten. Och jag tycker att den är väldigt välmotiverad, därför att det finns ju ute i samhället ett stort antal personer som faktiskt tycker att det kan man väl gott göra. Vad ska vi med gamla papper till? Varför ska vi spara i alla möjliga lådor och hyllor? När det ju ändå bara är det digitala som gäller. Bloggar, Facebook, Twitter och så vidare och så vidare. Men det här vore ju naturligtvis förödande, därför att innan vi digitaliserar någonting så måste vi ju ha sparat ursprungsmaterialet. Under de senaste åren så har man lyft fram de enskilda arkiven som en del av det svenska kulturarvet. Men det är de facto så att den här statusen är inte stadfäst i svensk lag. Alltså det bästa sättet att lära sig ett jobb är genom trial and error. Men problemet med trial and error som inlärningsmetod är att man lär sig allra bäst när man gör bort sig som allra mest. Men det är en väldigt lågintensiv inlärningsmetod, för ofta går det ett halvår mellan de här riktigt ordentliga bortgörningarna. Och det betyder att riktigt duktiga i våra jobb blir vi ofta inte förrän någonstans i 50-årsåldern. Och det var då ett stort problem på 1600-talet, för i 50-årsåldern var väldigt många döda. Men då kunde man ta en genväg till den här livserfarenheten genom förstespeglarna. Och i princip är det fortfarande så som man kan använda arkiven. När vi nystar upp historien så bryr vi oss ofta inte så där jättemycket om de här halvårslånga transportsträckorna mellan dumheterna, utan vi koncentrerar oss på dumheterna och redovisar dem. Och genom att då ta del av dem i efterskott så kan man lära sig någonting om hur man ska göra jobbet. Ibland brukar man tala om röster ur arkivet. Röster från det förflutna som berättar en historia. Röster som tolkar de stora händelserna, för att då travestera Ingmar Bergman och vad man säger i Fanny och Alexander. Röster som då berättar om historierna. Och tittar man på den lilla världens perspektiv, människorna, byns, gårdens, föreningens eller företagets perspektiv, så är det ju de enskilda arkiven, privatarkiven, som i väldigt hög utsträckning svarar för de rösterna. 1869 står där på kyrkbacken i Arnesvall. Hon lyfts upp på den stora stenen framför sockenstugan. Och sockenstämmans ordförande ropar ut henne och säger: det här, det är Sara Johanna Nilsdotter. Hon är 9 år gammal, kallas för Hanna, är rask och duktig vid spisen och i ladugården. Vem vill taga detta barn att föda, kläda och kristligt uppfostra? Då hade det blivit alldeles tyst. Kunde det vara så att ingen ville ha Hanna fast man fick betalt? Alltså, ni vet, alla vet ju det som har hållit på med arkiv. Alltså hur man kan frysa till, hur det liksom kårar på ryggen. Det kan vara arkivmaterial, vad det än är som man är inne i. Det här var häftigt.